Hur tycker du, Lennart, att Sepp Blatter har bemött kritiken nu efter omvalet? På vanligt sätt, genom att undvika den och inte tala om det som verkligen hade hänt. Han talade om den tragedi som uppstått på andra sidan Atlanten och förklarade att han var inte på något vis inblandad i den. Han välkomnade en utredning. Det var ju vad han sa. Han hävdade ju sin oskuld. Sin oskuld, det gör han. Vad tror du? Om vad då? Ja, om honom och hans att han är oskyldig. Nej, jag vet att han är inte oskyldig. Tror du att det kommer komma fram? Nej, de är inte lika, i Asien och Afrika är de inte lika intresserade som vi i Europa utan det här och i USA. Han får fortsätta som förut. Men det kommer att bli en enorm kritik från media som måste innebära att det blir någon form av förändring. Och UEFA har ju tagit ställning mot honom nu också. Och det är väl den allvarligaste förutsägelsen. Därför att en världsfotboll utan samarbete mellan UEFA och FIFA, den är ju inte särskilt mycket värd. Nej, det här har ju blivit nästan lite som det kalla kriget här. Nu är det ett ställningskrig mellan UEFA och FIFA. Hur ser du på det? Nej, jag tycker att Platini är sin fulla rätt att göra ett uttalande eftersom han har konsulterat sin exekutivkommitté. Och som jag förstår att han har den bakom sig. Att de har ledsnat på allt som har varit, allt mygel och all korruption som har dragits i till uppmärksamheten till. Så också de här händelserna borta i som USA nu har vidtagit åtgärder emot. Det lär ju inte sluta med ingenting, utan det måste ju bli en riktigt rejäl utredning. Vem har gjort vad? Och när vi har fakta på bordet, då får vi se vad det blir för utveckling. Mm. Kan UEFA göra någonting mer? Inte mer än att de har... Det är ju så långt de kan gå att inte förklara lojalitet mot moderorganisationen. Det är ju allvarligt nog det. Hur stor skada håller det här på att ta världsfotbollen och FIFA? Det är svårt att säga om. Därför att Blatter har ju klarat sig ur rätt många kniper hittills. Men att en skiss mellan de här, mellan världsfotbollens största konfederation, nämligen Europa och FIFA, det skulle bara leda till en fullständig kaos och tvinga fram förändringar, tvinga fram nyval. Vad är det värsta med att Blatter har omvalts? Förlåt mig? Ja, vad är det som är så dåligt? Vad är det värsta, om du fick peka på någon enskild anledning, som är det sämsta då för världsfotbollen att just Blatter har omvalts? Ja, det är att han själv har varit involverad i så mycket tveksamma historier där media har försökt att få åtgärder vidtagna, men det har aldrig lett till någon laglig följd. Det är inte bara misstankar, utan det är vetskapen om. Det krävs ju väldigt mycket innan Football Association i England, att dess ordförande säger att han är en av världens mest korrupta figurer och vi tänker stiga ur det här. Så du tror att det bara är en tidsfråga innan det kommer någonting enskilt mot just honom också då? Ja, det tror jag. Mm. Det tror jag. Det här är ju spekulationer från min sida, för att händelserna igår var ju en smule oväntade. Vi måste ju konstatera att utav 209 röster så fick ju inte Blatter mer än 137 år nu. Och det är ju inte mycket för en president som har suttit i 20 år redan. Nej. På vilket sätt, eller hade FIFA kunnat bli bättre då med Al-Hussein? Ja, det undrar de. Han gav ett mycket gott intryck. Och jag kan inte uttala mig om, för jag känner honom inte tillräckligt väl. Jag vet inte vilken erfarenhet rutin han har, men han ger ett väldigt stabilt intryck och han har ett gott rykte. Så att det nog hade nog inte varit någon dåligt alternativ. Men vi hade i Europa både Figo och Van Praag i Holland, som var två utomordentliga kandidater, men som har stigit ur därför att de såg vad som var på väg att hända, eller de anade. Och tycker inte om att kandidera och förlora. Jag har själv vunnit, vi visar erfarenhet i det fallet. Man blir bortdribblad. Hur ska FIFA återskapa ett positivt varumärke? Jag tycker de ska ta till sig kritiken
när den är konkret. Och godkänna att man gör legala undersökningar. Och att man tar fasta på vad som händer. Och att man får en besättning som är beskedad av att uppfylla alla krav på hederlighet och fair play. Och som avstår från alla former av korruption och annan misshandel. Det är en förhoppning man har, och det är kanske en lång väg dit, men vi måste ju tro på någonting. Vi måste ju tro på att världens största fotboll ska ha en ledare som har de egenskaper som vi alla vill att han ska ha. Och jag tycker man får på det viset kanske förlåta Asien och Afrika, för de är inte så direkt inblandade i det här som vi är. Vi lever i Europa så nära FIFA och har så mycket informationer och får så mycket erfarenhet som gör att vi vänder oss. Och det är ju inte några enstaka nu, utan det är flera olika nationer. Och tillika har ju både Platini och Infantino, generalsekreteraren, har ju öppet deklarerat sin misstro gentemot FIFA. Det måste ju enligt min mening få till följd att det sker en utredning. Vilket jag håller på med. En utredning som verkligen talar om vad är det som har hänt, vad är det vi talar om och vem är skyldig. Och att det vidtas rättsliga åtgärder i samband med det. Ja. För mig som trots allt bara är en form av betraktare, och det är många andra, det är svårt att komma Sepp Blatter in på skinnet. Men du vet ju lite mer. Hur skulle du beskriva honom? Som oerhört intelligent, mycket, mycket arbetsam och med en vilja att åstadkomma goda resultat för fotbollen. På det sätt som han tycker är det rätta sättet. Och han ser sig som otillbörligt angripen. Och inser inte och tycker inte själv att han har begått några synder som ska bestraffas. Han har en rik erfarenhet i 40 år i FIFA. Och ser man på utvecklingen så kan man ju inte stå på och klaga precis. Det är en stenrik organisation. Med en idrott som tillfångar sig oerhört publikt och medialt intresse. Det måste man gott skriva honom för. Det allvarliga är ju de anklagelser som går ut som inte preciseras. Och som sen inte hittills har lett till ordentliga utredningar. Det är egentligen kontentan från min sida att jag tycker det ska ske ordentliga utredningar. Och att FIFA ska ta hänsyn till dem och att man får rättar in sig i leden. Det kan inte vara alldeles omöjligt. Nej, men alltså, när de hittar nu individuella anklagelser och kan faktiskt gripa ett par andra personer runt om organisationen FIFA, men inte honom. Vad är det som gör att man inte kommer åt just Sepp Blatter? Ja, därför att de som nu är angripna har ju ingen direkt funktion i FIFA längre har haft. Och därför är det ju när han svär sig fri och ingen kan bevisa att han har varit inblandad överhuvudtaget, då är det ju storm i vattenglas. Därför att det är de här personerna, att de tidigare haft funktioner, såsom Jack Warner till exempel, som var vicepresident i FIFA, och tidigare blev bestraffad därför han köpte biljetter och sålde på marknaden och gjorde sig inkomster på det. Det har han blivit straffad för. Nu är han inblandad igen. Och han är alltså utesluten ifrån FIFA igen. Han har redan fått svara för sitt fögderi. Och det är lika med de andra. Det är den där Figueredo som kommer från, jag kommer tro att Uruguay eller Paraguay, det spelar ingen roll. Men det är också en sån där man som har varit många, många år med i spelet. Och som hittills inte har varit angripen. Men som nu uppenbarligen kan belastas för svåra brott i ekonomiskt avseende. Hur pass utsatt är presidentspositionen i FIFA när det kommer till, ja, till mutor egentligen? Hur pass stark behöver en sån ledare vara? Ja, han måste vara oantastlig. Är det orimliga krav eller är det ett grundkrav man, som man ska... Man har skäl att kräva av honom att han är hed och felfri i de här avseendena. Och det är ju märkligt att en man som har utsatt för så mycket kritik och den publiken buar på arenorna inte har förstånd om att säga tack, nu har jag gjort mitt. Så nu träder jag tillbaka. Det tror jag det var nästan de flesta av oss skulle göra
om vi kände att vi inte har förtroendet från de som vi är beroende av, nämligen våra spelare och vår publik. För nu är spelarkader och coacher i hela landet är också engagerade i detta och har tagit en attityd emot honom. Och det tycker jag är både sorgligt och väldigt allvarligt. Och därför måste jag återkomma till det. Vi måste se till med er hjälp. Alltså för media kan ju utöva påtryckningar. Vi måste se till att det blir en rejäl utredning. Och att det blir följdverkningar utav den. Du då som har bra insikt. Vad skulle man kunna hitta om honom? Ja, varför försvann Bimma Malm ifrån, som var hans närmaste man i exekutivkommittén, försvann ifrån bilden och sina ambitioner att ta sig fram i världsrörelsen. Han försvann bara plötsligt och ingen har noga kunnat ange varför han stack iväg och vem som fick honom att sluta. Det borde ju Blatter ha kunnat svara på, men han har ju aldrig gått in i svaromål om detta. Och sen sista fråga där, du var lite grann inne på det. Vi satt och funderade här på redaktionen att man får lite känsla att det finns brist på ödmjukhet i hans personlighet och att han är lite undanflyende från kritiken och självinsikten. Ja, det är ju riktigt. Jag tror, jag vet, han ser ju på sig själv som oomvärlig. Och anser att vad han har gjort och gör, det har han gjort för fotbollens och för verksamhetens bästa. Och han inser inte att någonting av det han har handlat är värt att kritisera. Han ser sig själv som oantastlig och ofelbar. Och på något sätt styr FIFA då i den riktning som passar honom själv bäst. Ja, det blir ju så.